Vad betyder en riktig man och en riktig kvinna? Varför känner vi oss tvungna att bevisa vilket kön vi tillhör? Och varför måste vi vara det ena eller det andra? När jag föddes med fitta blev jag ofrivilligt placerad i ett fack med massor av riktlinjer. Jag har försökt att anpassa mig, men jag passar inte in i min tilldelade könsroll. Jag är inte bra på att städa, organisera och planera. Jag älskar inte att laga mat och jag skrattar inte för att vara trevlig. Däremot så tycker och tänker jag saker högt, bryr mig inte skit om dammråttor och älskar att bli serverad mat. Att bli placerad i ett fack där jag förväntas vara, se ut och bete mig på ett visst sätt på grund av min vagina gör mig obekväm med den jag är. Kläder är ett uttrycksmedel och jag har alltid experimenterat med mitt utseende. Manhaftig likväl som prinsessa. Ingen säger att jag inte får klä mig på ett visst sätt, men samhället är uppdelat i herr- och damavdelning. Men det är inte bara hur vi ser ut som spelar roll. Vad vi gör kopplas också till vårt kön. Är en riktig man att hugga ved, skotta gården och fixa gräsklipparen? Och betyder då att hålla rent, planera kalas och laga middag en riktig kvinna? Om könet bestämdes utefter prestation skulle jag likväl kunna vara en man. Eller om kön bestämdes beroende på vilka kläder den väljer så skulle jag kunna vara både kvinna och man. Så om du anser att jag måste vara och bete mig på ett visst sätt på grund av att jag föddes med fitta så kommer du att bli besviken. Jag är jag och jag är kvinna. Det är ingenting jag behöver leva upp till. Mitt könsorgan definierar inte vem jag är.